Fredrik Lundsammel heter jag, är ordförande i justitieutskottet. Idag lever över 800 kvinnor gömda i vårt land, i rädsla för att dödas av en man man tidigare har levt med. Jag kom i kontakt med dem här genom ett par skor på min uppfart som de hade lämnat. En bukett liljor och ett brev som blev början till en kontakt med gömda kvinnor runt om i vårt land. För att förstå deras villkor och verklighet. Det här är en del av mäns våld mot kvinnor. Och jag tänkte ta med mig en del frågor och funderingar till Vargylander på polisen. För att få veta mer om hur polisen jobbar med frågorna. Hur verkligheten ser ut och om det går att få en bild av det osynliggjorda våldet. Att göra det synligt. Om man tittar på lägesbeskrivningen, för jag tänker det är en av framgångsfaktorerna när vi pratar om bekämpa grovt organiserad brottslighet, att ha en nulägeskarta. Hur ser nuläget ut om vi tittar på våld i nära relation? Det är blurry, som man säger på engelska. Det är jättesvårt. Vi har ingen bra bild. Och det var ett av skälen till att vi inom Stockholmspolisen startade här initiativ gryning, som vi kallar. Vi hade ingen bild. Vi visste inte var gärningsmännen fanns. Vi visste inte var, oftast kvinnor ska jag säga, det är män också, oftast kvinnor. Vi visste inte exakt vad som skedde. Och bara det visar ju hur lågt prioriterat det har varit på riktigt. Vi kan säga så här, vi vet ju varje år i statistiken hur många kvinnor som mördas. Men det skulle jag säga ett mörkertal. Därför att jag gissar att det är många fler. Därför att du måste först bevisa att det är ett mord. Du måste bevisa att det är brott i nära relation. Och jag tror att det är fler. Vi har en väldigt dålig bild. En stor utmaning för oss och för många andra, det är att få upp bilden. Poliser är vana att jaga gärningsmän. Jaktinstinkten tänds hos en polisorganisation när det är gärningsmän vi ska komma åt. Av någon anledning så pratar vi inte så mycket om gärningsmän när det gäller brott i nära relation, utan vi utgår från offret. Offret är inte lika, det skapar inte den kraften. Så vi har börjat ändra vokabulären lite bara, eller ordet kring det här. Vi säger istället att det här handlar om särskilt hänsynslösa gärningsmän istället för särskilt utsatta brottsoffer. Och redan nu känner jag en ändring. Det finns många, många skäl till det här. Ett annat skäl tror jag, det är så enkelt att det här sker i hemmet. Vi har svårt som människor att tränga in i någon annans hem. Det gör att både poliser, politiker och alla som sysslar med det här, det blir en gräns. Det som sker i hemmet, det sker i hemmet. Och det är en förklaring, tror jag. Men jag tänker att kunskapen finns i samhället. Vi har lagstiftning som ändå är kraftfull på området. Vi har mycket resurser. Mm. Den här attityden som du ändå ser såväl i polis som rättskedjan i helhet och samhället. Mm. Jag tänker, vad tänker du att man kan utmana den? Hur får man en förändring? Ni har bytt lite perspektiv. Mm. Men vad mer behöver göras? Mm. Ja. Det där är ju 10 000 kronors frågan. Vi har ju hållit på nu i 2-3 år i Stockholm med att verkligen ändra fokus. Vi pratar om normer, normförskjutning. Det går oerhört långsamt. Det är någonting i den här frågan som gör att den är trög. Det spelar ingen roll att vi visar bilder på mycket grovt våld. Det här handlar om mord i många fall. Vi pratar om det ute i allmänhet. Vi pratar med er politiker, vi pratar med alla om det här. Men det är någonting i det här som gör att det går långsamt. Jag har en kollega som uttryckte det väldigt väl. Han sa så här, att jobba med det här, det är som att trampa på en stig som hela tiden växer igen. Och det här tror jag är den enda grejen. Det är att se till att vara uthållig, att inte ge upp när medias lampor slocknar och riktar sig någon annanstans. Att när ni politiker riktar blicken någon annanstans, så gäller det att vara uthålliga. Att inte komma med, tror jag, snabba lösningar, för det här har sett ut så här i decennier. Eller ja, kanske ännu längre. Så var uthållig, tro på att det går att förändra. Få med hela samhället. Men det finns ingen enkel lösning. Och jag tror heller faktiskt inte det finns ett enkelt svar på den frågan. Det har ju kommit rapporter genom åren som ändå pekar på att man hanterar inte de här brotten på samma sätt som annan brottslighet. Mm. Du har själv pekat på att polisen inte jobbar likadant. Mm. Kan du berätta mer om det? Vad är det som gör att man inte gör det och hur skiljer det sig åt? Det handlar om kultur och normer, både hos oss och i samhället. Och när jag säger oss så menar jag polisen. Jag har tittat på det här ganska under lång tid nu och förvånas över hur olika vi inom polisen hanterar den här typen av brottslighet. Om man har en skjutning eller ett grovt våld på stan eller gatan eller ett rån, så kan vi säga så här, då skickar vi väldigt mycket resurser. Vi ser till att ha bilar, hundar, helikoptrar om det behövs. Innan har vi haft underrättelseverksamhet förmodligen kopplat mot om det är gängkriminalitet. När vi har samma grova våld i hemmet,
ja, då är det lite svårare att få ut patruller, det är svårare att få upp engagemanget, det är svårare att göra de första utredningsåtgärderna, det vill säga spärra av, göra teknisk undersökning. Det är svårt att få med underrättelseorganisationen att hantera fast att det är samma grova våld. Vad vi har gjort, och vi har också ser i hela polismyndigheten, vi förflyttar den här frågan nu från att vara nedprioriterad till att bli prioriterad på riktigt. Alla inom polisen i ledningsfunktioner överallt säger nu, uttalar i alla sammanhang att allt grovt våld hanteras på samma sätt. Men jag vet att det här kommer ta tid. Det sker inte imorgon och inte övermorgon, men det kommer att ske. Om man vill förstå bredden av våld i nära relation och särskilt utsatta brottsoffer, kan du ge en bild av det? Vad, inom det här området, vad finns för olika typer av brott eller exempel på vad ni kan möta i ert arbete som ändå ryms under hela den rubriken? Ja, det är ett brett brottsområde. Om man säger särskilt utsatta, som är det breda begreppet, så handlar det ju om sexualbrott, brott mot barn, brott i nära relation och några andra saker. Men om vi tittar på brott i nära relation specifikt, eller i parrelation, så är det allt från psykisk terror till mord. Och det är hela skalan. Och den stora biten i mitten, det är ju det som är osynligast. Det dagliga våldet, inlåsningen, terrorn, det syns ju inte. Och det drabbar ju tusentals, kanske tiotusentals kvinnor, jag säger kvinnor igen för det är lättare, varje dag. Det här är en enormt omfattande kriminalitet, otrygghet som samhället har för lite fokus på. Att unga män skjuter varandra i förorterna, för det är oftast förorterna, ja det är förfärligt. Det är förfärligt att det rånar unga människor, rånar andra unga människor, det är också förfärligt. Och varje individ som drabbas är traumatiserande. Men bredden på brott i den här relationen och mängden, den är ju enorm. Den är ju mycket, mycket större än vad man kan ta in. Det är ju bara 20% tror vi som anmäls. Det vill säga 80% i mörkertalet. Ja, det är rent förfärligt. Enkelt uttryck kan man säga så här. Om polisen får ett larm om i en lägenhet eller i en bostad där vi misstänker grovt pågående våld eller våld, då ska vi skicka tillräckligt mycket patruller. Det som ska dit att spärra av, de ska förhöra. De ska se till att de som behöver skydd får skydd. Man måste ta dit socialtjänsten för att ta hand om eventuellt om det finns barn i lägenheten. Man ska kunna ta en person till sjukhus för att man ska kunna få rätt intyg. Allt det här tillsammans gör vi nu mycket bättre. Vi har långt kvar, men det som är märkligt är att innan var det inte särskilt prioriterat. Man gjorde inte exakt så som man skulle. Det jobbar vi supermycket med. Men hur kommer man ifrån den kulturen då? För jag tänker att oavsett om det är polismyndighet eller andra myndigheter i rättskedjan, om det är politiken eller om det är media, alla säger vi gång på gång att det här är en prioriterad fråga. Det här ska vi nu angripa tydligare. Vad är det som gör att man inte förmår? Och jag tänker, vad tänker du framförallt ni nu gör som gör skillnad på riktigt? Skillnad på riktigt är synliggörande skulle jag säga. Att den här frågan som jag tror du var inne lite på innan när vi pratade om det här, att den syns inte. Den syntes inte inom polisen heller. Nu tar vi upp det i alla operativa möten. Vi tar upp det i alla ledningsmöten. Och helt plötsligt så får frågan lite mer, vad ska man säga, cred heter, alltså lite viktigare. Tyngd. Och när en fråga inom en myndighet, gissar alla, får mer tyngd, då börjar fler och fler titta på det. Då är det lättare för oss, sådana som mig, att få genomslag för metoder, resurser, samverkansformer. Och ja, det finns inget magiskt svar på den här frågan. Det är alla de här små sakerna tillsammans som gör det. Och i grunden handlar det om en attitydförändring. Hos oss inom polisen och alla andra. Och jag säger igen, vi kan inte trolla. Vi kommer inte trolla bort det här problemet. Men vi kan förändra långsamt. Och vi kommer att, och det har blivit bättre ska jag säga också. Den stora utmaningen som jag har sett, det är att vi har haft för dålig koll på förövarna. Alltså vi vet inte riktigt vilka de är, har det visat sig. Ta ett exempel. Om du tar en grovt kriminell i en gängmiljö som åker in i fängelse för att använda ett enkelt språk. När han lämnar det fängelset, då vet vi var han är, vart han ska, vilken umgängeskrets som vi måste se till att hålla koll på och skydda och så vidare. När en man som har misshandlat sin fru nästan till döds lämnar fängelset, då vet ju vi att vi borde veta var han är, när han lämnar fängelset, var han ska ta vägen och när han ska fullborda sitt brott. Det vet vi inte. Vi betraktar gärningsmän på helt olika sätt. Nu sker en förändring ska jag säga. Och det har att göra med att vi synliggör det här brottet.
tillsammans med många andra i samhället. Vi måste, alla måste gå i takt. För att om du nämnde precis om en kvinna misshandlas eller misstänks misshandlas, gör en anmälan, då är det det farligaste läget. Just i det ögonblicket, om en polispatrull kommer dit till exempel, då har ju flera olika delar av samhället ett gemensamt ansvar. Dels så ska man skydda kvinnan. Man ska ta bort den här mannen, jag säger mannen även om det kan vara kvinnor, ta bort honom. Man ska få dit andra delar av samhället som ska hantera barnen, kvinnan och så vidare. Det ska ske över lång tid, man ska hålla och man ska kanske skaffa ett skyddat boende. Låt säga de här momenten, det vill säga det första som bör hända. Ja, då är det ett, som du hör så är det ganska många olika aktörer. Om inte vi tillsammans har samma resurser, eller samma höjd på resurser, går i takt, tycker likadant, polisen gör det vi ska, åklagaren ser till att de här personerna hålls inom lås och bom, frivilligorganisationerna och kommunerna ser till att det finns ett skydd och socialtjänsten tar hand om barnen eller vad det nu kan vara. Om de här sakerna inte sker samtidigt, då är det här nätet för grovmaskigt. Så det är min uppmaning till alla, i hela samhället, politiker också. Se till att nätet är finmaskigt. Prioritera inte här borta när man tappar här borta, för då hjälper inte det. Utan lagstiftningen, samverkan, förutsättningarna, resurssättningen och skicka signaler från det politiska hållet och från alla andra att alla är lika viktiga. Det tror jag är den stora lösningen på just den frågan. För mig som ordförande i justitieutskottet är det viktigt att hålla båda de frågorna. Att både se mäns våld mot kvinnor som en prioriterad fråga, våld i nära relation, och att klara av att bekämpa gängbrottsligheten. Om man då blickar framåt, jag tänker att vi tittar på lagstiftningen, vad kan vi förbättra, vad finns det för saker man kan ge myndigheter för uppdrag, hur kan man resurssätta frågan, vad finns för tankar från dig och de andra som jobbar med de här frågorna, vad är viktigt att prioritera framåt för att ändå se att det här både blir en förändring och att det håller över tid. Mm. Ja, det där är inte en lätt fråga att svara på. Men om man tar lagstiftningen till exempel, så är ju polismyndighetens uppfattning att vissa delar av de här brotten eller vissa brotten ska ha en högre straffvärde. Och det handlar inte om att vi anser att man ska låsa in folk på längre tid, utan vi behöver bättre verktyg. För det är ju kopplat till straffvärdet, vad vi kan använda för verktyg. Det är det ena. Sen tror jag att politiker i din position, ert uppdrag, det är att synliggöra, att sammanföra olika saker. Och jag pratade ju tidigare om samverkansformer. Ge förutsättningar för de olika samverkansformerna att kunna vara lika starka. Om man tittar på justitiesidan, ja, så är det ju domstolsväsendet, åklagarväsendet och polisen, och kanske kriminalvården också, att alla har samma förutsättningar. För jag är övertygad om att det är den gemensamma kraften som ni kan ge förutsättningarna för som är lösningen. En av ert arbete gick ut på att också flytta fokus. Att ändå se från brottsoffer, vilket är viktigt, till förövare. Jag tänker att det är ju en tydlig del som skiljer de här frågorna åt jämfört mot väldigt mycket annat. Om det är gängbrottslighet eller om det är ungas rån eller liknande. Vad ligger i den delen? För jag tänker att ser du tydlig koppling både i hur det prioriteras inom en polismyndighet och polisverksamhet, men också det man möter i samhällsdebatten? Mm. Ja, kanske ska jag säga. Det är ju en stor skillnad på fokus när det gäller det grova våldet på stan och det grova våldet i hemmet. Det grova våldet på stan, där fokuserar man ofta på offret också, ska jag säga. Men gärningsmännen, man jagar gärningsmännen. Vem är gärningsmannen? Medan när det handlar om det grova våldet i hemmet, så är det ofta så här, vem är kvinnan? Hur är hon utsatt? Hur ska hon skyddas? Hur ska samhället ta hand om? Hur ska vi flytta henne? Inte särskilt mycket fokus på gärningsmannen. Det håller vi på att ändra nu. Vi ändrar också vi pratar om det på ett annat sätt. Vi pratar om den hänsynslösa gärningsmannen. Därför att vi vill hitta honom. Vi vill fånga honom. Vi vill se till att han låses in eller får den vård som krävs. Det har vi inga synpunkter på. Vi vill få bort honom för att vara ett hot. Vi har ett projekt på Södermalm nu där vi har fokuslistor. Har man aldrig haft tidigare. En fokuslista inom polisen, det är att man har ett antal individer som polispatrullerna ska hålla ögonen efter. Innan var det bara gangstrar. Nu är det våldsverkare i hemmet. På en utsättning håller man upp listan. 5 personer. Håll ögonen på den här figuren. Vi vet att han är farlig. Lås in honom för vad som helst.
Är det narkotika? Är det inbrott? Klipp honom, för han måste bort för att skydda brottsoffret. Det här tror vi kommer vara en framgångsrik. Vi har precis börjat, få se hur det går med det. Mäns våld mot kvinnor är ett av våra stora samhällsproblem. Det är många gånger osynliggjort och jag välkomnar att vi under våren här har fått ett tydligt ljus på frågan. För oss socialdemokrater finns två prioriterade frågor i kriminalpolitiken. Det handlar om att bekämpa gängbrottsligheten och att få ett slut på mäns våld mot kvinnor. Varje land pekar ju så tydligt i vårt samtal om hur komplex frågan är, hur stort problemet är och vikten av att vi gemensamt i samhället hjälps åt. Jag är otroligt glad över att vi också nyligen har fått presenterat regeringens åtgärdsprogram som blir en fortsättning på den nationella strategi mot mäns våld mot kvinnor. Det handlar om att bättre förebygga, att bekämpa och också ge det skydd och stöd som de här kvinnorna och barnen behöver. Så ta del av arbetet via länken här nedanför och var en del av det samhälle som säger att mäns våld ska sluta och att alla har rätt till trygghet. Nu förstärker vi arbetet mot mäns våld mot kvinnor. Vi kommer gemensamt att lyckas om vi hjälps åt.